Här finns det kaffe, te, kyl och drycker, smörgåsar, fikabröd, godis och chips till försäljning. Nej, det hörde inte jag att han sa. Sa han det? Chips också. Chips också. Det tror jag inte. Joho. Får man bara plöda. Ja. Precis. Och godis också. Ja. Om man äter godis så får man tänderna ont i tänderna. Får man ont i tänderna då? Ja, om man borstar tänderna efteråt då får man inte ont i tänderna. Men om man äter godis får man det. Ja, man äter godis och inte borstar tänderna.